Nu på lördag drar Bingolotto igång och då är jag med och då är Uno med. Just det, Björn. Och dessutom kommer en riktig rocklegend, Richie Blackmore. Så missa inte Bingolotto nu på lördag. Tänker det. Har du dutt penna? Ja. Nej, du har ingen duttpenna. Jag har visst duttpenna.